har gått snart ett dygn sedan ett kamerateam rapporterades försvunna från Jul-TVs storproduktion Gunillas jul. Det ryktas nu också om att även seriens huvudperson, Gunilla Ekberg, också har försvunnit. Vi har med oss seriens producent, Kristofia, på länk. Kristofia, kan du kommentera de här uppgifterna? Jag kan kommentera, ja. Stämmer de här uppgifterna? Är det till och med så att de blivit kidnappade? Det kan jag tyvärr inte kommentera. Jaha. Men hur kommer det gå för julplanerna nu? Kommer det bli något uppehåll? Den kommer rulla på som vanligt. Men om Gunilla är borta så borde inte det orsaka väldigt stora problem. Jag menar, hon är ju ändå huvudpersonen. Min kära Patrik, det har funnits julkalendrar i över 50 år och de har fungerat perfekt utan Gunilla. Men Gunilla har ju aldrig varit med i någon av de julkalendrarna. Har jag sagt det? Nej, men... Hej, nu har jag inte tid att prata med dig längre. Hej då! Jaha. Hej då! Vi kommer naturligtvis att fortsätta följa detta intressanta drama. Men tittare där ute, ni kan vara helt lugna. Julkalendern kommer inte att ha något uppehåll. Detta var Patrik Larsson med nyheterna för morgonsoffan. Nu över till David och hans lilla kuttesmycke.